under tredje. Kom ni hit och titta, här så kan ni hitta saker som ni kan ta med er hem. Här har vi en kista, och det är det sista, bara 26:45. Hammare och tänger, det finns här ute i bänken, skruv och slip på alla handa nord. Nu så får ni pynta, om ni önskar fynta, detta är en riktig gammeldags aktion. Jo, den gamle Forden, som står där på gården, är till salu för en vild slant. Där som det är en kärra, ni kan ha till märra, och med den så är det likadant. Hör ni vad jag säger, här finns många grejer, och de kostar ingen miljon. Kommer första budet, där så var det bjudet, första budet på en gammeldags aktion. Nu så börjar gubbarna och vingla, brännvinet har runnit ner. Tor och Erik fajtar som en vingla, fäktande armar överallt man ser. Erik han fick löpa, nu så kan ni köpa det ni skulle köpt för länge sen. Borta där i backen fick en kar på nacken, och nu är det slags på dem igen. Tjo och fadder alla, alla slåss mot alla, akta så ni inte skrämmer son. Alla är på språng nu, det är håll igång nu, slags på då en äkta gammeldags aktion. Nu så har du tagit hus i herran, nu så hjälper ingenting. Toren dråsar ner i Österkärran, när som Pelle slår en egen sving. Sedan kommer snuten med en av få på truten, ingen kommer undan här idag. Smockorna de vider, alla bor kaniner, vrålar så det hörs till USA. Ingen vill sluta, fast det kommer slutar, så det räcker till en bataljon. Går på högkrokar, sådana det som snokar, detta är en riktig gammeldags aktion. Första, andra,